Då sätter vi igång med vår kortare briefing för det här uppdraget. Året är 2008. Georgienkriget har i princip precis avslutats för bara någon månad sedan. Georgiens flygvapen finns i princip inte längre. Det enda flygvapen som finns är några civila JAK-40s som står på banan och framförallt används för signalspaning. Av den här anledningen så har Georgien med utländskt bistånd lyckats skramla ihop lite legopiloter och lite flygplan som kommer från okänd ort. Som då kommer att hjälpa dem i kampen mot insurgenter från närvarande separatiststater. Vi har inget klart uppdrag från början utan vi kommer allt eftersom få uppdrag. Och när ett uppdrag är slutfört, då kommer vi få nästa. Så det hela är lite linjärt, men det kommer också dyka upp uppdrag allt eftersom. Som kan dyka upp lite ur tomma intet, så att säga. Vi får själva avgöra lite hur vi avdelar våra resurser också. För det finns vissa av de här uppdragen är tidskritiska och vissa är det inte. Totalt finns det 7 uppdrag att göra, så det här borde väl ta någonstans runt en timme, en och en halv timme. Frågor? Är vi framme snart? Då anpassar jag, så är det väl bara för folk att starta planen efter eget huvud. Jag vet inte riktigt hur, i den mån vi bemödar oss med rotar så är väl jag och Iko rote 1 med mig som flight lead. C111 kan väl hänga på med de andra västerländska imperialisterna. Då har er rote helt enkelt 3 flygplan. Men sen så Får vi välja armaments efter behag? Du får välja beväpning helt hur du vill, men jag kommer köra raketer för enkelhetens skull. Ja, Jag kör också autostart för enkelhetens skull. nej, helt ner i skitlet. Ja, det tror jag säkert, men jag kunde inte starta Viggen på min andra dag av Viggen heller, så. Först man ska lära sig. Jag har fått gott om träning idag. Jag har kört start och landning. Det är lite fler starter än landningar. Digital operators have just arrived. Här ser ni då hur det ser ut när vi får ett uppdrag. Då kommer ni höra textsystemet i cockpit skriva. Och så sen så har ni uppe i högra hörnet där vad uppdraget handlar om. Den där JAK-40 bevakta sig för soldaterna. Just det, jag glömde nämna en sak i briefingen som är lite viktig. Ryssarna litar inte riktigt på det rådande vapenstilleståndet, så det kommer finnas ryska enheter, ryska flygplan och ryska fartyg. Bråka inte med dem. Det är väl egentligen allt jag har att säga. Oh, jätteutblåsen kommer inte vara trevligt mot de där infanteristerna där borta. Min start är inte riktigt klar ännu, så vi kan vänta på att JAK-40 har rört sig lite till i alla fall. Får vi se om. Yes, jag ska bara springa och hämta någonting tryggt. Låter bra. Men min uppstart är nu. Yes, jag tror att min. Ja, min är också klar nu. Men du kan hämta någonting och dricka så taxar vi ut sen. Det är bra mycket. Alltså, varför lyser alla den här felpanelen? Det är bara som en julgran. Jag körde också autostart. Yes, vi har fått vårt första uppdrag. Separatister har tagit över lastfartyget Ivanov
och är på väg mot Sochi. Men de har precis lämnat Poti. Så vi styr mot kuststaden och hoppas på att få syn på fartyget där omkring. Kustbevakningen skickar också en helikopter därifrån, så... Alltså jag vet att jag är lågt nere. Det är liksom hela poängen med att stå på marken, det dumma österländska flygplan. Just det, jag behöver binda en kontrollknapp först också. Vad är det här nu då? Har inte ni startat nu? Det är inte så svårt att starta den annars. Det är ju bara batt på och sen de här... Ja, jo. Men... Vänta, jag testar igen. Colkey, Enfield 1-1. Request startup. Enfield 1-1. Här borta. Inga finns, eller? Han bara gick. Okej, du kan taxa till banan så sätter vi igång. Vi har fått vårt första uppdrag för övrigt, så det är bara att du hänger på här så drar vi iväg på det. Den som står på banan står i vägen för någon annan. Ja, så alltså, jag står ju inte i vägen som tur är, men han drar ju iväg så. Fan händer. ATC gillar alltså, inte mig. Vad hände? Jag sa att det var full gas. Vad gjorde du nu? Nej, men alltså jag fattar ingenting. Det var som att det var full gas. Jag kom inte iväg och så bara. Är det Erik i fransmannen där? Italiano, por favor. Ah. Jag taxar den ju annars. Okej, jag tittar lite framåt här så. Vi skulle ha ställt upp minst 10 snart. Iko, är du klar? Negativ. Jag är på väg ut med min 101 nu. Låter bra. Jag är lite nyfiken på 101. Det var bara det att alla jag rådfrågade sa bara att L39 var bättre. Så då blev det den. Ja, men det tror jag den är. Men det är mer att jag har båda. Jag har inte kört den här på länge. Ja, det är en helt legitim ursäkt. Du flyga L39 och den är snabbare. Ska du sitta och vara passagerare hela kvällen? Ja, det finns inga fler. Ah. Men det är bra. Vision, du kan ju vara stridsobservatör. Ja, jag har dragit iväg. Med de vanliga fingerrörelserna jag brukar reservera för andra aktiviteter. Jag hatar verkligen att taxa öststatsplan. De är vedervärdiga med det här bromssystemet. Nej, det är nice. Jag hatar det. Jag fattar inte hur någon kan tycka om det. Det är någon annan sån här pinky pedal bromsgrej som på... Ja, jag har ju det. Och hade jag inte haft det hade det varit ännu värre. Säg det att 101 har inte riktigt samma, men det där är njusjulet helt frirullande. Så man får bromsa med hjulen, men man slipper kudda med rodret samtidigt i alla fall. Okej, fartyget som är vårt mål befinner sig utanför hamnstaden Poti, och det är inte så långt härifrån. Poti brinner Poti ryker fortfarande en hel del efter ett terrorattentat och motsvarande, så lätt att hitta om inte annat. Vädersituationen är som ni ser blandat med moln och lite regn, lite allt möjligt. Dessvärre rätt låga moln som de kommer ställa till ett problem för oss. Kör du full gas då? Ah, förlåt. Jag faktar in lite. Okej, när kvar är i luften med min 101. Låter bra. Men alla piloter borde flyga mot Poti just nu i alla fall. Så. Ja, jag ser en imperialist
Här kommer the Marlboro man. Men Jonathan, du sa att det var 2000, vadå, 6, 5, 8, 2008. Danne, genom fingret här. Vad är det för fel med 2008 då? Då lär du ju inte vara socialist. Nej, jag vet, men jag är ju legoknäckt. Jag är inte georgisk pilot, jag är legoknäckt. Avfyr den här buggen som gör att landningsstället är ute när man sitter bakstyrt. Det är, angående 101 så är det intressanta är att skolversionen som inte har vapen ser för jävligt ut inuti, för de har inte uppdaterat den kortet. Den som är på CSN ser mycket bättre ut. Det är i och för sig väldigt intressant. Ja, Pia Flickan, det här är L39 och det reflekteras intressant också i vårt tittartal. Normalt sett har vi någonstans runt 5-8 tittare vid det här laget. Nu har vi bara 2, så L39 är uppenbarligen inte lika sexig. Men när vi börjar fejla så får vi förhoppningsvis lite fler tittare i alla fall. Då blir vi roligare att titta på. Shooter, jag är på din högervinge. Jag ser dig. Jag försöker komma ikapp här hyfsat. Jag vet inte hur snabbt den här kan paddla. Jag inser också att jag behöver nog hålla lite koll på vart mitt flygplan pekar. Alltså det där röda förbannade planet är ett bra argument till varför L39 bör ha jaktrobotar ombord. Det ser ut som en sån där måldrönare från det amerikanska flygvapnet och jag behöver nog gasa lite, inser jag. Det enda tråkiga med jaktrobotarna på L39 är att man gör skitkass. R60M är ju fri inte skitkass, den är jättebra. Nej, den är okej, jag tänkte mer på R3 igen. No argument from me på den punkten i alla fall. Nej men ja, det röda plan, rödvita planet som beter sig som en liten skolpojke i jakt på Pias affektioner är Airfix. Ja. De har jag redan. Jag bara flyger så kast för jag flyger kan inte bättre. Just det, ja, det påminner mig att jag ska se till att få lite kraft till saker och ting. Du har ingen vapenpanel där bak, va, Vision? Alltså, jag har ingenting klickbart. Alltså, det är ni samma kära. Ja. Det var tydligen någon annan som kraschade planet vid take-off, så det var inte Vision tydligen. Så Vision är nu stridsobservatör. Så var det ju det här med att jag ska... Han är fotoansvarig. Iko, kommer du ihåg om när man ska avfyra raketer? Är det missiles som man ska flippa upp då, eller? Ja, precis. Bra. Skulle vilja ha alla de tre till vänster där. De bakom mig stycken. Vänster bakom mig stycken. Alla tre till vänster är uppe. Då... Perfekt. Pyro ska väl vara på tvåan, eller hur? Jag tror det funkar på ettan också. Jag vet faktiskt inte skillnaden på dem. Vi prövar. Däremot så jag brukar köra den här Miss Train 2, så brukar jag med två i taget. Miss Train, den som yes, är... bra. Jag har slagit över till det. Perfekt. Har en på Train i mitten så det blir som en salp på ett galler. Yes, så ska jag bara ställa in mitt sikte, men den saken är enkel. Jag kör bara typ 2,3 grader. Okej, vi ska nu hålla utkik efter ett lastfartyg här. Fin formation, faktiskt. Kan bli bättre. Kanske från din sida så. Hjälp, nu ska alla täta upp formationen och det kommer sluta med domedag. Jag tycker mig se någonting. Vår klockan 1. Det ser ut som ett fartyg vår klockan 1. Förlåt, jag skulle givetvis förvarnat att jag startade en kort sväng utåt. Vi hänger med. Hur vill du göra mot fartyget då? Ska en gå in? Eller ska vi går väl in alla tre samtidigt.
från tre håll. Exakt. Här får vi se andra. Formation. Ja, just det. Jag håller på att tajta upp bakom henne. Ja. Jag ser dig. Det är liv här bakom. Det är L39 som gäller Detrosimus. Håll också utkik för att det finns en helikopter från kustbevakningen i närheten av fartyget också. Sagda helikopter har skjutit varningsskott, men varningsskotten har inte varit så effektiva. Ah, just det, så ja. Nu vart det ju snyggare. Om man trycker upp stället här bak också så... På riktigt. Han får ett varningsskott just nu, ser det ut som. Ja, jag ser också lite flashar. Intressant nog verkar de dölja målet för oss. Men, ja. Det har ett mål där jag ser ett fartyg typ. Fartyget ser vi, det var bara det att när vattenkaskaderna slår upp så. Ja, men ska vi låta andra roten i form av de västländska maskinerna anfalla först då? Just tell me what to do. Yes, följ efter är det maskin bara så anfaller ni i roten mot fartyget. Okej, okay. Airfix running in. Goda träffar. Ja, det här såg ut som goda träffar, indeed. Nu sög vi för sig en massa skräp. Jag tror jag fick några träffar också. Och där igen, screenshot där L39-erna flyger med brinnande fartyg i bakgrunden så L39-erna kan ta åt sig äran. Jag sväng, bryter vänster. Förlåt, höger. Ja, jag ligger på 2000 fot och cirklar här. Vi har ursäkt, Iko. Jag borde ha sagt tydligare vilket håll jag var på väg åt. Vi borde stiga lite grann, eller? Yes, vi stiger och så går vi in för ett anfall mot fartyget. Vi tar nästa runda. Osäker på om det behövs, men vi gör det för säkerhets skull. Vi har gott om raketer. Jag tror du har stigit betydligt mer än vad jag har, för jag har tappat visuellt på dig, Iko. Ja, jag tror det ligger... Ja, jag tappat det också. Du har målet på våran vänstersida. Ja, jag har målet för klockan 12. Ja, jag är på din kvar. Ska vi se om de träffar. Ja. Det är bra. Nu kommer nästa. Alltså, jag tänkte nog det igen. Okay. Jag gillar det här med att med obefintlig breakaway, att ni bara kör rätt igenom. Det är snyggt. 37 all the way! Vi har för övrigt... Yes, Iko fick killen. Iko fick bekräftad förstörelse av Ivanov. Ja, därför jag skulle gå in först. Jag skulle göra grovjobbet åt er. Jag vet vad man siktar. Vi återformerar oss över staden Poti idag. Staden Putin, okej. Okay. Ni vet den där hjärtformade ön. Där floden börjar. Där återsamlas vi. Vi har ju inga fina navigeringssystem och inga fina brytpunkter heller. Så vi får köra efter lokalkunskap. Men om ni riktar er in mot land så borde den ön just nu vara... Va? Till vänster om staden då.
Vilken höjd ligger ni på, pojkar? 1600. Jag går ner. Jag ligger på 3000. Vi borde väl ligga ute på 400. Jag tror enligt manualen så skulle man ligga på 4000, dyka 20 grader, ha siktet 2,3, skjuta på... Bekräftat att Ivanov har blivit förstörd. Ja, där ser jag två stycken. Alltså det är så roligt att flyga roten med Iko, för han får fan allt så snyggt ut. Ja, nej, men nu fick du blackout, Erik. Fick du blackout? Ja, jag fick. Flyger Erik så dåligt? Där kom italienan i crazy högfart. Flight! Du vet, risken är väl större för den som flyger i... som Rio, eller... Ja, alltså, man är inte baksitsen är ju som sagt inte beredd, som du sa. Ja, nu tappar jag bort det, bara för det. Ja, vi är ju disconnectade nu. Vi flyger heading 3. Alltså, vi kan påbörja, jag påbörjar högersväng. Ja, det ser jag. Jag är över dig nu, efter dig. Yes, jag ser någonting där borta. Jag vet inte om det är helikoptern eller om det är C-111. Men det borde vara C-111. Jag antar att helikoptern kommer stanna där dit. Ah! Roar, Iko. Vad sägs? Shit. Jag hade inte tänkt att anfalla broarna. Broarna är våra mål, men... Du ska under igen. Vad sa du? Du ska under. Yes, under andra bro. Varför inte båda? Det gick ju bra. Åh, nice Iko, du gjorde det nästan i formation också. Ah, ja, slut på det roliga. Vi ska mot Southwest of Kveno, vilket ligger nära staden Kobeleri. Vi ska titta efter ett fientligt granatkastargäng. Och de har tydligen mode of transportation som kommer vara väl synligt. Nu har min track IR börjat bråka med den förbannade västerländska eller östländska. Men Danne, är du på väg in igen eller? Jag ska testa att hoppa in i baksitt igen. Det borde nog fungera bra. Jag ska sakta in lite, jag gasade ju på medan jag var... Ja, jag tänker med fuel statements. Funkar inte den där The Needle? Den säger typ lite mer än 6000. Det är 600 eller vad? Är det på 339 som inte den funkar? Ja, där gick Iko om mig. Bränslestatus för mig är 6 av 8. Så vi borde vara relativt okej i alla fall för vår del. Ja, 11000 så jag är nästan full. Eller 1100 menar jag, så jag är nästan full tankad. Samma för mig. Den georgiska sambandsofficeren informerar mig om att vi misstänker att fienden har landsats i en helikopter, så håll utkik efter en helikopter som står på marken. Är det han som sitter i baksätet och skriver skrivmaskin? Ja, det är det. Okej, jag uppfattar det. Eller sagt, det är han som tar emot meddelandena och sen så... Sen så dekodar de med skrivmaskin. Okay. Detta för att undvika rysk uppmärksamhet. Ryssarna vet visserligen att vi är uppe, men om de vet att vi gör så här mycket mot deras allierade så kan de tänkas bli purkna på oss. Och det känns rent spontant som att det kan vara en dålig sak. Jag är inne igen.
Jag kände att det blev genast mycket tyngre här. Ja, vi har ryssar på väg snart. De, men som sagt, bråkar inte med dem så bråkar de inte med oss. Är tanken. Hej. Vill du prata lite om Jesu Krist? Det vill de säkert. De är väl ortodoxa hela bunten. Marlboro Sharon skulle ha speedbreak ut. Nej, bara för att inte köra om. Var lite cool. Våran högsta ledare här. Tekniskt sett så är det du som är flight leader för 37, så. Det får vi väl varva lite. Du är ändå ständig etta. Jag trivs bra med att flyga tvåan. Jag undrar just varför jag inte kommer kappa. Det går bättre om man fäller in slutbromsen. Jag känner igen det här. Okej. Kan man sitta i baksidan på L39 nu? Ja, det kan man. Ja, då. Så jag kan ju garantera att om jag kraschar så kommer jag hoppa in i IKOS L39. Och bara för det kommer väl... vi har någonting klockan 10. Min klockan 10 skogsdungen. Skogsdungen som är formad som ett U med ett utstickan, med någonting som sticker ut. Ligger just yes. Nu... Jag ser. Ska vi låta 101 ta första varvet? Låter bra. Han fick ju inte, så han fick ju inte anfalla så mycket mot fartyget, så. Okej, okay, jag rullar in. Har du målet i sikte? Ja, jag har kontakt. Lägg in. Uppfattat. Jag ser dig. Gick kort. Snyggt. Goda träffar i målet, ser det ut som i alla fall. Ja, på väg ut. Man flyger i formation och tittar samtidigt, det är inte det lättaste. Jag var först lite irriterad på att jag inte hade sett att räkna hur många raketer jag hade kvar. Sen kom jag på att jag kunde bara titta ut över vingen. det är bra med breda vingar och breda vapen. Shooter bryter vänster och går in för raketanfall. Ska vi följa med eller ska vi snurra? Ni får följa med om ni vill. Jag ser något högt på ovanför oss. Fyra stycken så det som. Big 29. Jag ser inte vad det är. Ja, det skulle kunna. Jag insåg, vapen fungerar bättre om man inte har säkringen på. Jo, jag märkte den här attackade båten. En helikoptern är fortfarande intakt. Har vi fattat att jag går in för en attack? Ja, det är MIG-29 när vi har ovanför oss. Så som sagt, tror, inga provokationer nu. Vi är bara... Vi håller bara på att öva det georgiska flygvapnet mot förpositionerade mål. Jag tror någon klippte i granatkastaren från någon som smällde den är precis runt helikoptern. Uppfattat. Ja, jag fick några mål. Jag är på väg in. Vi fortsätter med anfallet tills helikoptern är förstörd. Ho! Ja, nu är den borta. Den borde vara det. Jo då, den där helikoptern ser... Rotobladen står still i alla fall. Ja, jag ska säga vad jag kan göra. Ja, den har inga rotoblad längre. Skulle det vara så att skriptet inte plockar upp det så... Så... Ja, den borde ju rimligt explodera. Yes! Klart där! Det är tåget. Det måste vara... Fientligt också, tycker jag. Alltså. Nej, tåget är... civilt. Vi anfaller inte civila georgiska mål. Yes, vad möter vi? Vision flyger med Airfix, Pia. Ja, vi har en jävligt tät formation här.
Nej, men det såg jäkligt imponerande ut när två flygplan gick in väldigt nära med raketer faktiskt. Jag var lite rädd att jag skulle träffa dig där, men du låg ju lite separerad ändå. Var är ni nu då någonstans då? Mot kusten till. Ja, vi ligger med. Det finns två stycken bassänger som ser ut som ett stort, stort utropstecken. Två sjöar. Mm. Vi har dem klockan 11 och kommer styra mot dem för att köra ett holding pattern. Så att vi har korset klockan 1. Jag flyger dit. Det är väldigt intressant att försöka navigera enbart med hjälp av landmärken faktiskt. Jag tycker det är jäkligt kul. Sen så borde jag kanske kunna vara lite bättre på att ge er avstånd också. Men jag har lovat mig själv att jag ska inte använda F10-kartan under det här uppdraget. Vi är på klockan 3, 4, 5. Vi går in i mål. Jag ser. Men vaff. Okej. De har hittat ett rebellläger. Sektor GG31 som är öster om Batumi, nära toppen av en kulle. Vad vi har för problem, det är att vi verkar snarare jaga problem i form av att MIG-29orna, som helst inte ska se att vi skjuter på saker, befinner sig just nu också över Batumi. De har precis passerat Batumi-floden. Men vi sprider ut oss lite lätt och försöker helt enkelt kolla Batumi-bergen efter vad, någonting som ser ut som ett rebellläger. Mr. Wagner publicerade precis en video för övrigt för den som är intresserad. Låt mig gissa. Datalink och F16. Ja, jag sa den precis innan. Klart han publicerade den nu. De kunde inte försena JF-17 så mycket längre. Jag tror faktiskt på den lilla teorin att att ED försenade JF-17 för att de inte ville att den skulle konkurrera med F-16. Ah, ja, det finns en faslig massa träd här också, så vi får väl börja av. Jag har ingen aning om hur den här lägersajten kommer se ut, så att Okej, vi avbryter försöket att anfalla rebellställningen och går mot troops in contact. Det kommer vara söder om Kobler City, vilket är, om ni ser korset, Kobler City ligger nedanför korset. Vart exakt troops in contact är någonstans, det vet vi inte. Men söder om Kobleri City i den uppgift vi har. Där är någon som skjuter där nere. Klockan 11 typ, nere vid kusten. Uppfattat. Ut från södraste husen i Kobleri City. Jag ser dem. Jag ser eldgivning, jag går in. Tre stycken armor. Akta de civila husen där. Yes, de skjuter mot mig också. Ska jag se vår LV? Där har vi LV, jag ser dem. Jag går på LV i grejen. Eller skjut på den. Jäklar vad snyggt! Och då menar jag inte raketerna som gick mot höghusen. Jag gärna liksom raketerna som gick mot alla fientliga förband.
Shooter har tömt inre pyloner, stänger av och byter till yttre. Yes, fiendens förband verkar befinna sig bland husen. De skjuter just nu mot... Är någonting längs vägen där också? Det som är längs vägen är antagligen vårt. Jag säger igen, det som är längs vägen är nästan garanterat vårt. Ja, det är uppfattat. Så fokusera på det som befinner sig i skydd bland hus och träd. Ja, snygga träffar där på någon viking. Yes, jag lade ner lite raketer efter vart jag såg att Georgiernas eld gick. De går ut mot stranden nu, enheterna, så att nu finns de mellan stranden och vägen. Ja, men det är egna enheter, va? Jaha, var det egna? Okej, ja, de får stryk i alla fall. Vi har du ser de två stora höghusen som är in mot land där. Ja. Framför det ena där så har vi... Är det inte de rör sig söderut fientligare som var bland höghus? Jag har fattat. Fan ja. I kom in söderifrån. Där! Precis nedanför höghuset. Där är... Jag är förvånad över att vi inte har krockat med varandra hittills. Det känns liksom som att det skulle vara det förutsägbara resultatet av vad vi håller på med. Ja, man borde gå in en i taget egentligen. Ja, jag går in nu. Jag får att jag håller mig borta. Hur mycket akarna ammo har egentligen 311? Ja, 130 bull. Fortsätt långsamt. Jag har slut på raketen i alla fall. Jag har fattat. Jag hade bara 7 på. Där, jag ser något. Wow! Jag fick skoja in söderifrån. Jag tror vi har våra vänner inne bland dem nu. Tror jag också, det kommer bli svårt att ge mer ändå stöd, men vi gör vårt bästa. Ja, de där tre tror jag är döda. Det verkar stå en kvar vid en av höghusen väldigt nära. Jag vågar inte ta skott. Shooter har slut på raketer och byter mig till automatkanon. Ja, där står han jäveln, precis vid hörnet. Jag kommer in söderifrån nu. Nåväl, de verkar skjuta lite på oss också, vilket är... Får gå in österifrån för att ta honom, tror jag. Yes, jag ska se om det var om jag fick in en träff på honom eller inte. Alltså, alldeles för vägen. Alltså. Känns lite brutalt att skjuta en kille med RPG med en 30mm kanon. Det säger du inte. Shooter går in mot höghusen, kommer norrifrån. Eko cirkulerar på Engels 4. Okej, jag börjar... Han skjuter mot dig! Österifrån. Eko, har du läget på honom? Negativt. Andra
höghuset, andra rosa höghuset, det som ligger närmast staden. Jag vet vad den är. Jag vet vad den finns i. Bra. Ah, shit. Hur mycket collateral damage var det där, vill jag fråga, men... Jag tänker på att det är en firefight där, så kanske det inte är så jävla nyttigt att vara där ändå. Nej, jag skulle väl dra en liknande slutsats. Iko kommer in norrifrån. Uppfattat. Så, nu har jag bara två sidewinders kvar. Uppfattat. Men jag skulle kunna testa att skjuta dem dumt, rakt fram bara, för någonting. Alltså det finns väldigt mycket bränder där nere som de kan låsa på, om inte annat. Han lever fan med fortfarande! Shooter kommer in norrifrån. Vänta. Jag håller. Du går in, Airfix. Jag bryter av. Jag kan alltid få ett bättre läge. Fan, testa sidewinder. Se vad som händer. En träff tyckte det såg ut som i alla fall. Shooter kommer in norrifrån. Ja, där. Det hörnet står han. Det är bättre att ta honom norrifrån. Ja, man faktar bara så man har träd i vägen också. Så. Är du förbi en shooter? Nej, jag är på anfallet. Jag tror jag precis har klippt en soldat med en sidewinder. Lite overkill kanske, men... Shooter har slut på ammunition. Repetera, shooter Winchester. Okej. Vi har raketer kvar. Ja, jag tänkte jag går in ett sista anfall. Jag tror att vi kommer behöva gå till basen och ladda om. Jag har jättemycket raketer kvar. Okej, det är bara på till igen, Iko. Jag kommer in österifrån nu med min sista sidewinder. Uppfattat. Jag har fulla inner pylons. Men han brinner nu faktiskt. Så jag avbryter. Yes, han är destroyed. Bekräftat. Fin sidewinder mot markmålet där alltså. Ja. Nu är jag helt tom också. Iko, du ser alla brinnande fordon. Mm. Längs med vägen. Kan du lägga raketer i trädlinjen från korsningen ner mot vägen? Kom in norrifrån. Funkar det för dig? Ja, alltså där tåget är nu ungefär, eller? Jag ser inte tåget. Okay. Är det jag kommer flyga över... Jag misstänker att det finns fler raketskyttar i den där trädlinjen nära vägen. Om du ser mig nu så kommer jag dyka in och så kommer jag försöka fälla en fackla... Alltså en signalflare över... Förstår du? Yes, kolla. Ja, där tåget är nu. Från där tåget är nu. Över... Fäller fackla. Eller faller signalflare. Nej, det kommer ingen flare. Men jag såg dig. Det vill säga bara trädlinjen till... Trädlinjen från stan neråt. De brinnande bilarna. Längst med vattnet, inte ner mot vattnet. Nej, precis. Jag tycker synd om de bilisterna som kör runt här. Vägen precis på bit. Yes. Så, det var lättad också. Ett under att ryssarna inte har ingripit mot det här. Kan lätt se fel ut. Iko kommer in norr. Jag får... Kan du fälla poddarna eller? Ja. Käka bensintank. Kalunk. var inte det en grej i hotshots? Yeah. Jag tror det. Parvis faller de. Nej, det var bara de som var valda. Ja, kolla. Cool.
Bra träffar längs med trädlinjen, men det verkar som jag hade fel. Kolla revision om det är står några där. Svårt att se. Inga fordon där kan jag säga. Är det där då? Det finns ju ett fordon som står parkerat vid en av de här tre som ni flaggade. Det ser ut som en Humvee. Om det är en Humvee är den antagligen vår. Jag tänker gå in lågt och se om jag kan dra på mig lite eld. Får vi se på det viset om det finns någon kvar eller inte. Men sen kommer jag behöva återvända för omladdning och omtankning. Det är ingen skjuter ju längre, så det känns inte som att det är jättemycket kvar. Jag kan inte heller se någonting längs med trädlinjen och ingen verkade vara intresserad att skjuta på mig. Så vi återvänder till Senaki, fyller på ammunition, fyller på raketer. Eller bomber om man nu vill ha det istället. Vi återvänder rotevis till Senaki. Så Iko, jag ligger just nu på nordlig kurs. Över Kobleri stad. Uppfattat. Jag svänger norrut. Jag ligger på Indus. Jag är över krysset. Jag väntar på. Ja, vi kommer passera alldeles strax. Jag ligger också hos Shooter. Yes, jag säger Shooter och... Yes. Jag ska bara försöka sakta ner lite och... flyga någorlunda rakt. Sen så ska vi ju landa också. Easy. Alla plan rapporterar bränslestatus. 660. 216. Min säger 1800 pounds, men den har inte ändrat sig så mycket heller, så jag vill fundera på om den funkar eller inte. 200 rapporterar 500 inte. Shooter passerar krysset. Jag är på väg från er klockan typ klockan 7-8 någonting. Min klocka är 10:15. Jag ska okej. 21. Heading 10 till Kobolepi. Ja, jag har fått. Ja, tappar visuellt på er, det tror jag. Om man... Ja, har ni Shooter är snart i närheten av frågetecknet. Du kan leta efter ett flygande Marlboro-paket. Ja, jag ser det. Jag är på er höger. Så den är ju nästan lite småsnygg, den kärlan i flyger alltså. Jag tycker L39 är fräsch också. Ja, den är så. Alltså, den är förvånansvärt rolig. Ja, det var kul om de gjorde den här nya R-Macen. Är det 3-3, vad heter den? 3... Ja, just det. Den moderna. Den som både Israel och Polen har köpt. Alltså. Okej, se om du är 11. Kan du fylla på för en diamantformering då? Ja, jag ska försöka. Det vore kul att åtminstone ha ett försök till en diamant. Varför det är så stört dök Marlboro Man? Ja, jag försökte titta utifrån. Ja,
här ser ju inte dåligt ut, förutom att någon kommer lite väl fort. Det var liksom bara, okej, ramming tactics här. Ramming speed! Det är bara att använda luftbomben som vill jag. Så, såg ju faktiskt, ser faktiskt rätt hyfsat ut faktiskt. Förutom att jag inser att jag håller på att glida åt höger, och det ska inte vi göra så. Det kan vara vädret som spökar också. Då är det bara att försöka hitta... vår vackra flygbas. Du... är du säker på att du vill dyka ner? Marken? Nej, så långt ner vill jag faktiskt inte dyka ner. Och jag vill framförallt inte dra ner min formation så långt ner. Tyvärr har det hänt. Det var... det var nästan en hel division tunnan som gick åt på en och samma gång. Det var alla Thunderbirds som gjorde det. Ledaren flög marken, resten flög efter. Ja. Det är ju lätt hänt. Okej. Flygbasen borde ligga någonstans här omkring. Typ. Nej, på andra sidan floden. Ja, alltså om man bara flyger upp till Poti och följer floden så. Vilken är Senaki eller? Ja, det är bara Senaki Kolki som är aktiv. Alla andra baser är övergivna sen kriget. We have both bases, both Senaki and Kolki. Varför ser vi så jävla coola ut? För att jag är med. Jag tror på 35 grader. Danne, när vi landar på basen, ska du skaffa ett eget plan då, eller hur hade du tänkt dig? Är det ett till uppdrag eller? Alltså det här uppdraget är inte slut. Vi ska ju landa, fylla på ammunition och sen så har vi ett gerillaläger då att ta hand om. Ja, jag kan prova att byta. Vi har väl gjort 2,5 av 7 idag var det? Vad sa du? Vi har väl gjort 2,5 av 7, eller hur många? Alltså det jag vill inte avslöja mer. Jag tyckte du sa det förut. Alltså ja, men det finns en linje uppdrag som man gör för att få return to base. Sen så finns det optimala uppdrag också. Det vill säga sådana som kan dyka upp lite. Alltså vissa av dem som sagt, jag ska inte... sidequests. Ja, det är 2 sidequests och troops in contact uppdraget var 1 sidequest. Airfix, visst vet du att du har ett sånt här flygbasen klockan 12 här bak. Så jag ska utnyttja det nu. Jag sa att jag hade lavatory. Jag ska gå på den. Ja, ditt flygplan kommer lukta. Jag får väl nödfälla huvuden då. Kolki, infield 1-1, inbound. Enfield 1-1. Kurs 3, 2, 7.
Marlboro Man har ju droppat in den här station. Ja. Det är för självsamheten då. Jag har fått lite snyggare linje, va? De förstår, de förstår. Han vill ju se snygg ut. Jag måste dubbelkolla sånt jag när jag tar curve på min throttle. Jag tycker den gasar riktigt mycket ibland. Vad gör curves egentligen? Alltså till exempel gasar kanske mer och mer ju längre fram du drar trott. Han brukar använda det framförallt på till exempel rodret så att man inte så man kan göra finjusteringar långt in sen när man trycker ut den så blir det fortfarande lika mycket liksom. Okej. Okay. Precis, eller bara på joysticken brukar jag köra lite curves också. Ställer ut ställ. Påbörja högersväng in mot flygbasen. Tror jag väntar till Orlando efter det, för jag är inte säker på att mina hastigheter för landning är lite så riktigt samma som era. Nej, L39 har ju inga hjälpmedel direkt. Klaffar. Det är landet stället att klaffa ner. Request landing. Får jag hoppas att det här går bättre än den förra landningen jag gjorde. I och för sig, den var inte helt dålig, men den var inte helt bra heller. Jag ska inte sabba banan, ser du. Vilket fint tåg det står där nere. Jag är fortfarande lite tågnörd. Ja, han precis till landningen. Ja, snart så att du kan sitta och vädra ut planet. Alltså, bara för att det finns en flaska som du kan utnyttja betyder inte det att planet har en toalett. Det bullrar och skakar. Det är som den här beryktade toaletten som skulle finnas i Su-34. Ja, oh, just det, ja. Finns det överhuvudtaget en bild på den? För jag är morbid nyfiken på vad vi snackar om. Det är alltså en flaska. Vad är britsen då? Är det typ ett ställe där du, där en plätt på golvet där de kan krypa ihop i fosterställning? Typ någonting sånt. Kyrer du sen när vi landar? Så jag kollar dig på vänster sida så att jag kör in i din kyr. Vi verkar ha lite korsvind också. Corky, infield, 1-1, request landing. Den där kustbevakningshelikoptern är väldigt hit också. Ja, så jag låter det flyga före lite grann. Vind 0415 meter per sekund. Jag behöver nog gasa lite till. Iko, jag får vara tråkig. Du får nog hålla dig lite bakom mig därför att jag fluctuatar för mycket. Jag kan inte garantera att jag landar på en speciell spot på banan. Alltså jag glider fram och tillbaka. Planet kommer landa typ i sidled. Ja, det är ungefär samma för mig. Kör du på banan till vänster. Gick på banan
till vänster. Bromsa inte så snabbt nu, för jag är en halv nautisk efter. Jag tror jag är lite snabbare än ni. Det kändes som att mitt plan hade snabbare landningssättningshastighet, för jag kommer kappa jävligt snabbt när jag var i landningsknockar. Jag fick flyga jäkligt långsamt för att inte flyga om de här herrarna också. Ja, vi flög nästan landningshastigheten där i slutet. Sista nautiska. Ja, jag står på marken. Det är jag nöjd över. Okej, jag är nere. Alla plan går till stora plattan där Jak 40-planen går parkerade. Och laddar om. Jag ser inte fram emot att taxa ända dit med de här förbannade taxisystemen, men... Men kommer det att finnas ett plan att ta över det då? Ja, det borde du väl göra. Det är väl bara att du hoppar in i... Ja, jag ska kolla. Det planet borde ha blivit ledigt så fort du bytte till Airfix-plan. Ja, just det. Ska vi taxa tillbaka där vi stod från början, eller? Ja. Jag får fuska lite taxa av här i mitten. Vad gör som... kommer in... Jaha, det är helikopter på vägen också. Mip, mip. Vart var där var den. Är det någon som ser vad för slags helikopter det där är? Det är Mi-8 ser det ut så. Okej, bra. Jag hade... Om det kommer rysk attack, helikoptern har klippt oss på banan. Så, då ska jag bara... Alltså, när man gjorde ZA-versionen kunde man inte bara ha tänkt sig att... Ja, men... Vad vill piloterna ha? Jo, de vill säkert ha nose wheel steering. Vi lägger till nose wheel steering. Vi behöver inte ha det här kommunistiska sättet att göra saker på, där vi ser till att planet kraschar av banan. Fast det är ju ett skolflygplan som... Det du glömde bort är att det är ett polskt skolflygplan från Sovjettiden. Tjeckisk? It was not made to be easy. Det är tjeckiskt, ja precis. Men när jag ska välja så jag faktiskt implementera det i styrsystemet bara för att öva piloterna från de andra planen. Jag vet, men jag får gnälla över det i alla fall. Därför att jag skulle flyga MiG-21 och MiG-19 betydligt mer om jag bara hade nose wheel steering på dem. Men nu ska det bara vara raksträcka här så. Och jag tror glad att det inte är en sån här, vad heter de, L11 Iskra. Vad är det för bedrövligt med dem då? Alltså jag vet inte varför, men jag bara glider åt höger. Ja, samma för mig. Vinden är så stark så den blåser oss även på. 339 är lite större än 39, ser jag. Och sen ligger lägre på banan. Ja, den är som en ål. Eller en iller. Jag vet inte om ni uppfattade det, men våra gamla vänner, lastbilarna är tillbaka. Så vi kommer att ta hand om dem först efter take-off. Oj, bromsa inte. Jag tänker inte bromsa. Se till om du vill att vi ska gasa, men då kanske vi når take-off velocity. Nej, jag hjälper att köra in i den bara för jag tittade på F2. Alltså, varför kan jag inte få det här planet att bara gå rakt fram för? Får tappa mer. Små så här. Jag tycker det mest irriterande för MiG-21 är att man behöver bromsa med pedalerna rakt också. De ska börja köra rakt. Ja, jag sätter mig i Freedom 4 nu. Hej, jag har fått. Jag tänker ladda bomber och granater för nästa vända. Clear to taxi to runway 9.
Så jag Airfix... tänker ladda frihet. Så Airfix har alltså kastat ut Vision ur sitt plan efter flaskincidenten. Han, han får gå härifrån. Ja, 16 raketer kvar. Varför flög du in i hangaren för? För att jag fastnade i den lilla halvmetern gräs där. Sen när jag kom loss och flög rakt in i hangaren. Because this is reasons. Vet du där man fastnar i gräset och sen så finner man ut effekten och sen plötsligt kommer man tillbaka igen. Yes. Välkommen. Jag tror jag så att jag tar en ny. Gör så. Jag ska se. Shooter kommer parkera längs med taxibanan och helt enkelt bara väldigt lojt gå här och så får teknikerna komma till mig. Bränslenivån är nere på 24% för mig faktiskt, intressant nog. Shooter, tänk på att du måste resetta dina pylon-val-knappar. Ja, fast det har jag gjort. Båda är liksom uttryckta, så. Ja. Pia-flickan, nej, vi har inga waypoints. Det är liksom halva grejen med det här uppdraget, att allting behöver gå på lokalkännedom och fingertoppskänsla. Vi använder riktmärken för att navigera. Vi leder in varandra genom att helt enkelt bara snacka om väderstreck och allting sånt. Finns inga waypoints, uppdraget är helt fritt beroende och upp till att piloten helt enkelt vet någonting om vad de gör. Så jag tar FAB 100, vilket, och sen så lastar vi på mer. Men vad fan? Går det bra eller? Request refueling. Jävlar vad en tanke som. Ja, L39 är satans så snabb tankad. Ja, man måste ju välja nya tankar också, annars så fyller han ju inte på. Ja, vad? Var har du landningslamporna som ser de här på vänster sida? Vad fan? Refueling complete. Yes, jag håller just nu på att få mina bomber och ombeväpning. Shure, vad har du landningslamporna? Rearming complete. Jag vet inte. Erik, den här GPT limiter, vad är det för någonting? Jetpipe temperature limiter. Jag vet inte vad den gör. Sparar flygplanet antagligen. Så begränsar den motoreffekten så att den inte får för varmt, alltså varmt i motorn så att säga. Okej. Okay. Den verkar vara gå att trycka på i alla fall. Nej, jag låter den vara. Det kommer en helikopter bakom oss. Den har skjutit lite fartyg och tycker att nu ska den skjuta lite L-39. Nej. Han står där och juckar på tröskeln. Jag tror att vi står i vägen för honom, om jag ska vara helt ärlig. Jag väntar på mina geor och ska snurra upp bara. Öffnat. Hur går det för dig, Vision? Jag har testat taxan nu. Det verkar funka bättre nu. Okej, Iko? Klar. Då taxar du och jag till banan då så länge. Men inte längre än så.
Förbjud detta taxningssystem. Så nu verkar jag rulla rakt fram säga och kommer antagligen jinxa det hela. Jag tror han vill ha en av våra parkeringsplatser, den där helikoptern. Ah, ska du också, ska du armata skins får väl jag också armata skins då. Armata, det är väl armada? Ja, armada kanske. Aromata. Det där Aromata. Blev det där blev betydligt snyggare än vad en avsett. Jag kan vänta på dig. Jag ska bara ha mig lite framåt. Så, då är jag klar. Trean taxa. Så, nu. Nu kör helikoptern också. Hallå. Han ska med. Han ska inte med. Han ska parkera. Men då väntar vi bara på 101 då. Ska jag koppla loss ground power bot. Men vad fan? Helikopter jävel. Jag får släppa förbi honom. Var är han på väg? Jag vet faktiskt inte. Han borde vara på väg till någon av parkeringsplatserna. Jag är lite orolig över att han tar någon av våra parkeringsplatser faktiskt. Jo då, han verkar vara på väg in mot en parkeringsplats. Trängas på banan. Där stängde han ner. Helikoptern eller? Fyra på banan. Kul att du kör 115 och 116 nu. Det är bra. Okay. And in from the left, patrulla Aguila! Okej, okay. Avsikt för uppdraget, eller rätt sagt nästa uppdrag. Vi kommer att leta rätt på de lastbilar som har tagits över gränsen och och ska dessutom försöka ta reda på lite vart de kan tänka sig vara på väg. Vi kommer att ta oss upp till den norra gränsen som markeras av en flod och där börja leta efter dem. Ja, Shooter och Vision, vet ni vad floden heter nu? Nej. En guri. Så rätt svar. Det är en stackman. Yes, Shooter drar iväg. Jaha, då var det, jag tror jag stod på en bok. IK parkerade ju lite längre fram så att ni skulle få plats. Enfield forward 1, hold position. Shooter roterar. Enfield forward 1. När roterar man de här ungefär? Jag vet, jag brukar sikta på 100-110 knut någonstans. Enfield forward 1, hold position. Jag vet, de är rätt tungt lastade. Enfield forward 1, hold position. Ja, det går inte fort. Vi kommer... Vi ser kullen som vi har klockan 10 ungefär. Kom igen då, kom igen då! Han får liksom dra hårt sen släppa efter snabbt så att det är tailstrike. Det var lite tungt. Ni ser den där kullen vi har klockan 10. Ja, jag följer efter tvåan. Oj, jäklar.
Oj, jäklar. Det var alltid virvlar där. Ja, femman i luften. Jag fattar. Vi kommer i alla fall att köra mot... vi kommer runda den kullen. Sen så kommer vi påbörja vår flygning norröver. Speed check på iPhone. Jag ligger full throttle, så jag kommer sakta ner lite nu. Har du fortfarande hittat hastighetsmätaren? Nej. Den är väl där till, vänster, stor, rund. Längst upp bland de till vänster. Den som har rött och gult på sig. Det står gånger 100 knots på den. Nej, knots går om vi släpper på. Gör det inte det? Jag hade fem att göra det. Ja, på mig så är det knots går ner 10. Ja, okej. Ja, det står knots i alla fall. Bryter vänster. Och inte feet. Nej, exakt. Små knotten. Det är den som är två upp från den som står feet. Vad har du för trim ungefär nu, Erik? Jag har ingen trim alls, jag kör med spakmuskler. Ja, men den här flyger ju fint. Det är svårt att veta vilken gas man ska ha. Jag gillade ju haken, men du vet ju alla hur det gick med den. Ja, det var de som utvecklade den gillade den inte tydligen. Man bara tror inte de kommer så bra överens med Eddie heller. Nej. Kyrre, ska inte du dra av lite igen? Känns väldigt... Dra av. Gränsen är lite ofrivilligt markerad av en massa rökplymer från kriget. Så vi letar efter en lång avlång ö där vi misstänker att lastbilarna är på väg. För att de har kört över en bro vars väg leder till den här ön. Jag kommer att ge närmare instruktioner då vi börjar närma oss. Föreslår attackprofil för attackraketer. Attackprofil delta. Nu är det bara stand alert där för någonting, det har jag en varnings... Det är väl att du är... har möjlighet att avfyra vapen typ, fast de är inte... Fast de är typ säkra, så du måste osäkra dem först. Något sånt där. Det är över, när man flyger över 350 knop i alla fall. Okay. Läste jag i Chuck's Guide ganska nyligen. Rättar upp planet någorlunda. Nej, men Pia, om du missade briefingen så är hela det här uppdraget i princip counterinsurgency, det vill säga man använder små lätta flygplan och anfaller lätt mål som har, ja. Vi lätt. Följer efter Jonathan och blow shit up. Typ så. Nej, men så eftersom L-39 i DCS sägs vara ett plan som är väldigt roligt när man behöver att öva navigation och fingertoppsflygning med, så skrev jag ett uppdrag därefter. Så det är därför vi inte sitter och snackar om headings och navigations och brytpunkter. Vi har inte så mycket det, utan jag visste på förhand vilka uppgifter vi skulle få, men ingen annan i formeringen vet på förhand vilka uppgifter vi kommer få. Det är därför navigationen också sker väldigt ad hoc. Många av de mål som vi jagar, de rör på sig också, som lastbilarna här. Så de kommer vi vara tvungna att hitta också, vilket kommer vara sådär lagom kul. Så måste vi ligga hyfsat nära varandra, för att eftersom vi kör följa John här, så tappar man bort Jonathan så har uppdraget över typ. Ja, inte över. Man kan ju fortfarande hitta punkten jag beskriver, men det kräver också lite lokalkännedom över kartan.
Det var också en sån där sak jag ville få med, att man ska kunna beskriva att ja, men nu anfaller jag söder om, och så beskriver man någonting som... Ja, never mind. Men just L39 ska ju ha den bästa, eller bland de absolut bästa flygmodellerna i... Alltså det kan jag tro på. L39 är rolig att flyga. Åh, helvete, nej. Oj. Det var rätt turbulent. Kan vi få ett kan vi få ett blåstest på... Okej, okay, så här någonstans ska det finnas lastbilar. Jag visste inte att du var så nära, Danne. Lastbilarna kan finnas på. Allt ifrån, lyssna nu här. Klockan 10 så finns det en bro. Vi fick rapporten när lastbilarna körde över den bron. Sen så har lastbilarna varit på väg... Jag ser lastbilarna. Var är de? Typ rakt till höger på vägen. Konvoj. Vad skulle vi göra med dem? Precis mellan staden eller byn. Du flyger över. L-tillstånd, L-tillstånd, L-tillstånd. Ja, jag ser dem. Gå ner. Anfall. Fånga dem medan som är i det öppna. Shooter går in. Ah, bra. Ah, bajs. Vi har fångat dem in i det öppna. De har lämnat vägen. Yes. IK kommer in väst. Ah, fan. Glöm inte rapportera in när ni flyger in också, så att vi inte träffar varandra. Flyger in från söder. Det här är det jag pratar om, Pia. Vi visste inte vart målet var någonstans, så helt plötsligt så ser vi målet och anfaller med lätta vapen. Målet är inte på pansarplats. Från ett... Oh, det där var två instances av kanske borde rapporterat. Erik, Master Arm och så har man lysande vapenstationer. Vad mer ska jag göra? Precis, du kan välja Ripple eller Single. Om du vill skjuta som jag så väljer du... Rip, eller annars väljer du Single. Ja, ah, du, jag kom på en annan grej. jag kopplar den till andra knappen, så den funkar nog bättre. Ja, då ska jag testa. Shooter ser 4, kanske 5 rykande lastbilar. Finns det en kvar? Airfix kommer in från norr. Ja, det var inte vi som har sköt ner några JAK 52. Alternativt fel text i fel. Det är också möjligt, men vi får se. Jag ser bara brinnande lastbilar och det säger inget helt annat. Yes, jag bekräftar 6 brinnande lastbilar. Det är en lastbil som är hel, men den brinner som den dör snart. Jag ger den några raketer till. Får se, 1, 2, 3, 4. Det verkar som att det bara är 4 bekräftade kills, så i sådana fall så, ja. Ibland tar det lite tid innan de smäller. Där smällde den. Ha! Det var... Jag hade inte gjort ett fel med skriptet. Okej, okay, följ floden ner mot havet. Jag säger igen, följ floden ner mot havet. Fördött. Ja, du har redan 2 stycken bakom. Just nu ska jag sakta ner lite. Airfix har flest antal förstörda mål med 6 stycken mål. Nakali har också 6 stycken förstörda mål. Iko har 4 förstörda mål och ett fartyg förstört. Jag och Vision har 0 förstörda mål till vår credit. Fan, jag hade ju Tally på en här precis nyss.
Vart tog ni vägen? Vi flyger ner mot havet. Sista såg ni. Där hittade jag en C101. Ja, jag hittade en bro. Ja, C100... Vi ligger på Angels 2.1. Flyger heading 240. Där, jag ser C101. Så länge han följer floden så kommer han, ansluta till oss i L39. Är jag före eller efter? Efter. Ja, jag ser. Så fort vi når kusten så kommer vi göra en vänstersväng och börja flyga söderut. Vi har fortfarande ett terroristläger att hitta och nedkämpa, så det är vad vi ska göra härnäst. Tur att jag har kvar alla raketer. Ja, jag har kvar kanon och bomb, så... Jag lastade ju bomber för det här. Okej, jag täljer på tre. Var är... Ja, där. Den fjärde. Då är vi... Koll på alla då. Gott så. Tydligen så rycker Detrimentosumus till varje gång någon säger Danne. Okej. Okay. Jag ska använda Vision i fortsättningen. Ja, Pia-flickan har redan lovat det åt dina vägnar. Bryter vänster om 3, 2, 1. På 2 alltså. Exakt. Det värsta var att jag försökte verkligen göra en break också. Alltså, en filmbreak. Det är en sån där flygmanöver som jag tycker är jättesnygg. Men som jag aldrig riktigt lärt mig att göra. Därför att den ser aldrig lika snygg ut som den gör på filmer. För i filmerna så ser de alltid ut som de liksom viker av stillastående. Ja. Vi kommer följa kusten ner till Kopuleti stad. Och sen så kommer vi påbörja... letandet efter rebellbasen igen. Är på din 4, Iko. Hörfall. Det är tjockt turram på den här. Trean tar plats på herrens vänstra sida. Tjur sakta ner lite och trimmar om bladet. Det är verkligen en fin samling flygplan, alltså. Ja, det är kul att formationsflyga med den här. Ja, man får jobba lite mer. Synd att Mauk inte kunde vara med, men han är ju utomlands, så... Mauk är nog den största influensen till att jag... införskaffade L39, för han talade verkligen väl om den. Du har inte lyssnat på Justin de senaste åren. Nej, det har jag faktiskt inte. Han kör sin Justin Flight School, man kan gå med helt. Ja, men det kände jag till. Jag har faktiskt funderat lite på att... ta den faktiskt. Det beror lite på hur mycket dedikation jag kan sätta i det. Därför att jag vill ju inte slösa bort hans tid, så att säga. Utan om jag gör det så ska jag gå in för det helhjärtat. Där har vi C101. Eller C101 också. Jag vet inte varför jag är nära på att säga C110 hela tiden. Där har vi C-130 igen, den ligger perfekt i frågan. Om en Hercules bakom liksom. Dyskalkyli. På ett sätt så är det nästan tyckt för nice kunna vara tanker och kunna vara dyskig liksom. Sådär.
Shooter passerar hjärtön. Ett skevt hjärta. Vad sa du? Ett skevt hjärta, inte? Inte alla hjärtan, det. Ett krossat hjärta. Ni får avgöra själva, är det här ett hjärta eller en triangel? Eller bara en ö som behöver ett bättre namn? Någon kommer gå in på Google Maps och tala om exakt vad ön heter. Alltså jag är inte helt övertygad om att en ö som ligger så där behöver ett namn. Men det känns som att det skulle passa att vara en central del i en stadsbyggnation. Kanske redan har blivit det. Jag får nästan gå in på Google Maps och kolla bara för det. Det vore en så naturlig del att utveckla Poti på det viset. Brinner fortfarande i några av husen här nere också. Det var inte jag. Pia! Vision ska låta bli din innan han ska flyga, Pia-flickan. Ja, han behöver inte gå på muggen i alla fall. Inte ännu i alla fall. Eller... Ja, då ser jag en MB339 med bromsen ute i backspegeln. Alla plan rapporterar bränslestatus. 1070. 1040. 2,5. Man ska ha tankar på vingarna. Då får man vara med i det här gänget. Ja, alltså, vi har klarat oss väldigt bra hittills. Vi har inte förlorat något flygplan. Och vi har inte tappat bort någon. En. Diger. Jag kommer fortsätta på rak kurs förbi Poblady flygfält och sen så kommer vi börja avspana bergen efter fiendebasen. Den där helikoptern står bara lugnt och fint tillbaka på basen som... Där har saker uppenbarligen gått rätt till. Kursjustering höger, några grader. Vi flyger rakt över frågetecknet. Fortfarande utropstecken? My bad. Är det jag eller flyger ettan upp och ner hela tiden? Det är inte du. Men det är svårt att hålla... Finns det ingen autopilot som här? Nej, det är inte som på Viggen. Man ställer in den i den kursen man vill ha och den höjden man vill ha. Så
klick och sen så bara släpper man spaken och pilla sin naveln eller något. Shuren passerar utropstecknet. Så nu sjunker vi rejält. Jag vet. Jag till och med försvar så försöker jag faktiskt hålla oss i någorlunda vettig. Ja, du har ju en höjdmätare, det är den som du står fint på. Den som under hastighetsmätaren. Och på Viggen styr att ni vet om standardsvängarna och att man kan svänga med trimhatten också. Jajamän. Det är rätt schysst faktiskt. Det brukar synas rätt tydligt på tackhjul när man gör en sån grej. Det blir en perfekt sväng så. Entry team. Additional operators have just arrived. Ja men välkommen. Jag ska inte ha broms, Erik. Ja, men jag var så nära. Jag ökar farten. Åh, vad gör du, Erik? Ja, nu gasar jag. Ja, jag fuckar med information här också. Ja, som sagt, framåt sikten i 339 är lite si och så. Vad fina döda vinklar. Tjena på dig, Fabirus. Nej. Trevligt till vår flygning. Verkar fin. Okej, uppe bland bergen här så kommer det finnas ett fientligt läger. Vi ska försöka hitta det. Så du behöver inte nödvändigtvis hålla formeringen, men försök åtminstone hålla någorlunda visuell kontakt med något slags... nu disconnectade Nikai. Ja, mitt det känns kanske. Men jag tror jag får lägga av nu i vilket fall så. Men då var kul att flyga med. Ja, det var kul att flyga med dig också. Yes, vi hörs. Ha det bra. Hej. Försök att hålla kontakt med något slags riktmärke i alla fall. Som vi kan återsamlas vid om det skulle bli nödvändigt. Kan ettan vagga med vingarna? Ja, då är det ettan jag följer efter här. Vänta, vad har vi där nere då? Nej, det var ingenting. Bara min inbildning. Vad har vi för höjd på ettan? Ettan befinner sig över bergen just nu och ligger lite högre. Yes, jag vänder. Jag håller på... Som sagt, ni ska inte följa efter mig nu utan ni ska spana efter ett rebellläger. Okay. Vad ni dock behöver göra är att se till att ni alltid har ett riktmärke som vi kan återsamlas vid om det skulle bli nödvändigt. Så vad säger underrättelserapporterna? Hur underrättelserapporterna säger att letade antagligen efter ett tältläger med en luftvärnskanon som mest. På någon bergås eller? Ja, det ligger antagligen... Oh shit, jag blir beskjuten. Oj. Jag har inte visuellt på spårljus. Inte jag heller längre. Jag såg bara en flagg förbi cockpit. Okej, okay, ungefär... Är du som är längst norrut där på den här bergstoppen? Ja, jag ligger i en höger sväng. Jag har inte visuellt på någon av er. Någon flög förbi mig väldigt nära. Ja, det var nog jag, för jag hörde... Sätter man upp där? Ja. Vision, jag är till höger om dig. Din klockan 5. Okej, okay. Jag har inte visuellt. Jag försöker spana här på väg rakt söderut. Ike ser på flare. Spana efter flare. Wow.
Jag har en L39 i sikte, men... Jag ligger i vänster sving. Jag vaggar med vingarna. Ja, det var ettan jag såg. Jag har inte visuellt på någonting. I alla fall. Jag tyckte jag såg tvåan över den här bergstoppen förut, men... Jag tror jag ser ett helt läge. Det är mål. Någon ligger i en höger sväng så blir beskjuten. Yes, yes! Ta spårljus. Beskjuten. Jag ser på toppen där. På toppen, yes, där jag ser det. Går in, yes, jag ser det också. Vick går in väst. Shooter förbereder att gå in norrifrån med resterande raketer. Jag siktar på luftvärnskanonen. Bra träffar i mål. Oh, jäkligt mycket. Jäkligt mycket eld och död där. Jag vet inte vad luftvärnskanonen var i sig någonstans, men jag har fattat bilden. Airfix inbound. Okej. Jag ser i och för sig fortfarande... Oj! Luftvärnskanonen lever fortfarande. Fortsätt skjut! Fortsätt att skjut! Jag förstörde någonting i alla fall. Shooter går in med bomber. Grön flare. Shooter har tappat visuellt med målet. Försöker åter... reacquire. Det brinner på bergstoppen där. Är det någon som vet att luftvärnskanonen är i land till rök? Jag tror jag kan ha förstört den. Shooter går in med bomber. Då jag förstör en Su-30-23 emplacement. Bomber iväg! Snygg träff, bomber. Ja. Shooter armerar automatkanon. Jag tänker då återvända med någon onödig ammunition. Är planen att vi ska ladda om efter detta, eller? Nej, det här är det sista. Alltså, jag vill ju skjuta på någonting. Som ni såg så fick vi ordern return to base efter detta, så. Ja, men då så. Så förstör så mycket ni kan bara. Var det någon dalgång det där? Nej, uppe på bergen. På kala stenen så att säga. Okay. Det syns för att du ser rätt ställe för det, när det ser en massa bränd. Men det ligger ju ett... För mig ligger ett moln precis över också. Det gör inte sväng höger. Mm, jag ligger i höger sväng. Det är lite roligt. För mig är det inte helt molnfritt. Ser du mig på din vinge klockan 3? Ovanför målen. Målet. Nära okay. Nu. Ja, där är jag. Jajamän. Jag fortsätter mot vattnet. Nu börjar du se skott. Det är klockan 11. Vänta, här har toppen. Ja, jag ser det. Jag går igen. Det är bara... Jag sköt precis norr därom så fanns det infanterister kvar. Ja, det verkar fortfarande finnas lite tält kvar också, så... Airfix är Winchester. Jag tror jag kan ha fått det sista tältet. Här finns ett tält också. Jag ser ingenting att skjuta på. Det finns ett tält kvar och så... Där ja, fanns det... Sure, vad behöver jag göra för att ta kanon? Kanonen. Då har du en svart grej som det står PK3 plus GS. Yes, den är uppe. Sen så har du ner till vänster ovanför flotten Canon GS. Yes, den är svart. Den så Explosive GS
så trycker du bara in den i ungefär en sekund. Och sen så borde kanonen vara klar för användning. Nej, det funkar inte. Så. Har du tryckt bort dina hardpoints? Du kan inte ha dina hardpoints nedtryckta samtidigt, eller jo, det kan du tydligen, men... Men PK plus G är alltså uppfälld. Ja, ah, precis. Ja, vi ser helt på och en... Och Canon GS är framfälld. Yes. Ligger du i fel vinkel? Därför att kanonen kan inte avfyras om du ligger i en speciell vinkel och den gula knappen... Och den gula knappen lyser. Ah, men så kan det vara. Ja, för jag flög bara rakt fram. Alltså i vissa vinklar så fungerar inte kanonen. Är det tvåan jag har här bredvid, eller? Eller ettan är det? Ja, tack. Det var det. Tack så mycket. Det finns ett tält kvar här. Vi har verkligen gjort ett nummer på den där... rebellbasen. Vision, hur går det? Ja, jag är klar, jag är Winchester. Ja, okej. Vi möts ovanför krysset då. Alla bekräftar. Negativt, vi kan gå in så här. Okej. Alla som är Winchester eller har slutfört sina anfall går mot krysset. Resten fortsätter sina anfall. Och kan ansluta till krysset sen. Fyra. Nej, det kan inte ta paket längre. Fäller onödig last. Just det. Shooter är över krysset. Ah, det gick ju in nu. Har vi sett på Shooter? Vad sa det? Do a barrel roll! Jag vet inte varför jag inte kunde skjuta raketer igen efter jag hade switchat tillbaka allt från... Vilken höjd är det på ettan? Över 700. Fyran över krysset. Höjd 5300 fot. Shooter dyker ner mot krysset. Trean över krysset. Höjd. Jag ser dig. Över banan. Jag ser dig. Han är hot shot. Vart lade jag mina jaktrobotar då? Ja, med tanke på vem som har skottläge på vem så
Jag har skott läge på någon i alla fall. Bränsle 6, 7, 6. Ah, ja. Iko, är du här också? Nej, fuck. Nej, jag ska sluta fåna mig nu. Det är inte rättvist mot er som har en dåligare flygmodell. Vilken höjd var ni på, sån ni? 1500 ungefär, 1450. Shooter passerar utropstecknet. Kanske ska dra ner hastigheten lite så de andra hinner ikapp. Yes, jag gör det. Lägg mig på Endless 4, fullspel. Alltså saken är den att jag behöver fortfarande lära mig att när det kommer till L39 då kan jag ibland behöva trimma om planet. För att istället för att sänka farten, så att säga. Ja, L39 måste man ju trimma hela tiden. Det också. Ja, jag kör en jitter som också får en snabbare. Har vi fyran med oss också? Nej, jag var på ett kryss. Shooter är på väg norr från krysset. Vi har passerat Big Cobaletti. Aha. Ja, men jag går väl norrut. Ja, det är väl Airfix som ligger vid min vinge. Då, jag ser två stycken flygplan långt där borta. Då är ni kan... Fyran, jag har koll på dig. Bra det. Jag har visuellt på IK, ja. Så jag kommer mot dig. Ja, precis. Nu är vi gamla gänget igen. Exakt. Så fortsätter vi bara. Ja, visst. Okej, men då kan ni antingen... Då får ni välja om ni antingen ska flyga ikapp oss eller om ni vill skapa er egna lilla roter där. Jag tror att det är lika bra att bilda rota här. Jag har fattat. Ja, det är ungefär 10. Shooter fence out! Vi flyger rakt mot floden och så går vi in mot flygbasen därifrån. Ja, jag följer dig. Låter bra. Min fart är cirka 300 knop. 305. Yes, det ligger 310 nu. Jag ska bara sakta ner lite. Det är lite fånigt. Jag har vant mig vid att jag kan inte se saker på långa avstånd. Men sen så, det har jag vant mig vid i 1,5 år. Och så helt plötsligt ny dator med jättelång render distance. Så är det helt plötsligt bara, nej men du ser allt på väldigt långt avstånd nu. Problemet är bara det. Hur känns DCS med nya datorn förresten? Alltså så jävla bra. Jag kan inte ens det ser, jag vet att den visuella skillnaden är mindre, men allting flyter på så jäkla mycket bättre. Man såg det på streamen också. Det där gräset var helt fantastiskt. Ja, jag vet inte om du var med. Jag tror inte att du var det. Sista uppdraget i Operation Surströmming. Vi håller på att taxa ut. Jag tittar mot utåt och så bara liksom, vad fan, det är en massa ludd där. Och så tänker jag i princip att fan, har någonting nu gått åt helvete här med grafikinställningarna eller kortet som är fel på. Nej. Ready pre-contact. Nej, det var någonting så roligt som att jag var inte van vid att
det fanns gräs. Och jag hade ju höjt gräs och allting sånt till högsta D med, bara för att se hur det gick liksom. Fråga, vilken bana landar vi på? Vad är det för samma bana som förra gången. Vilket nummer var det? 09. Okej. Okay. Enfield 1-1 inbound. Jag sköter radiotrafiken för oss båda. Enfield 1-1. Fyran har du autopilot? Nej, trimmad. Kurs 341. Finns det ens autopilot på den här? Jag hittar ingen. Ja, det finns en, men jag vet inte hur man får den att funka. Du har en svart panel med 6 knappar precis under reservgyrot. Där har du altitude, hold och sånt. Jag har börjat få lite soppa nu. 585. Men den är ganska snår. Den. Vill du gå mot Senaki Kolki eller? Det är den enda basen som är aktiv. Ja, och så där. I och för sig, jag kommer att... just det. Kan man inte ställa in en sån nav... typ den här... fyren här, nav-fyren. Ja, jag tror det finns en... men jag vet inte heller om det är implementerat. Nej. Jag har i alla fall ställt 90 grader på... kurs, ja. Så. Jag tror jag börjar bryta lite höger. Jag lämnar lite space. Nej, men sen så är det också så att det här, jag vet inte riktigt varför, men det känns också som man ser mycket fler detaljer på marken och allting sånt. Alltså allt känns mycket mera. Redan ställ ute. Jag plockade ut ställen här omkring förra gången också. Ja, jo, fick vi flyga en timme innan. Tjur, vi ska göra det här flera sekunder innan. Vad sa du? Du ska göra 4 sekunder innan touchdown. Kolki, infield 1-1, request landing. Ja, man nej, men jag behöver blöda lite. Jag behöver... ja, nu trycker jag på fel knapp av det. Jag vill egentligen blöda ner lite fart så att jag kan få ut mina klaffar. Men just det, klaffarna har inte jag bundit. Du får landa för. Ska jag göra det? Okay. Är det Erik, är det F eller Filip? Det är väl Shift F förut tror jag. Okej. Okay. Ligger ni på final? Och Ctrl F för in. Vi ligger på final. Ja, jag har klaffarna ut. Ja, jag ser det. Det här kommer inte sluta väl. Jag har tappat visuellt med ettan, men jag flyger på... Det är lika bra det. Jag tror att jag behöver landa ensam här. Ja, det ser jag dig. Du ligger väldigt lågt. Där, nu fick jag ut mina klaffar. Tack. Bara så att ni vet, ni har fortfarande en korsvind här. Ja, vi kan köra ett break så det kommer för nära. Jag kör. Pass ut. Gör på kanal. Men... jag har noll koll på vad landningshastigheten är. Ja, stålhastigheten är väl typ 80 knop sådär så att... Ja, där ser jag trean bränna förbi. Jag vet vad det blåser. Det är tvåan menar jag. Mike in the wreck. Jag behöver stå lite mer på bromsarna, märker jag.
Fan. Bromsarna behöver ta mer! Ta! Nej! Jag kommer hamna i gräset. Ah! Okej, vi har hamnat i gräset. Får se om vi kan ta oss från gräset då. Eller ska vi vänta på... Fyra nere. Ska vi vänta på en... Boxerare kanske? Nej, vi kollar om vi kan... Fyra passerade tre. Ja. Nej, det finns ingen Walkman i L39. Kommunister uppfinner inte Walkmans. Tydligen. Då ska vi se om vi kan taxa det här. Varför har de inte klippt det här gräset för? Ska vi hjälpa till att dra upp honom eller? Vi får se, jag kanske kan komma loss själv. Jag hade inte ens de värsta, värsta klaffarna utmärkt. Jag kommer inte komma loss härifrån, så enkelt är det. Jag får helt enkelt leva med min skam. Ja, jag åker bort för att så jag kan se skammen. Alltså, så illa är det inte. Planet är intakt. Det behöver bara boxeras. Så, det är inte världens största grej. Det är inte så att planet brinner direkt. Så vem var det som brukade missa taxivägar annars? Någon vi känner? Var det jag eller? Jag tar inte åt mig. Ja, jag tänker inte kasta sten i glashus. Men så... Det är kul att kasta sten i glashus. Alltså, det är du som har nose wheel steering. Tomgången på den här, det är ju typ så. Och differentiella bromsar dessutom. Nej men jag, det kommer nog inte bli någon tack view genomgång på det här, men jag, det börjar bli sent. Jag har en annan sak jag behöver göra ikväll också, men jag behöver faktiskt säga att jag tyckte att det här uppdraget gick riktigt, riktigt bra för vår del. Jag tycker det var skitkul. Det är jävla ruskigt roligt. Alltså, de utmaningarna vi hade i och med att vi var tvungna att förhålla oss till navigation på ett helt annat sätt. Det var liksom, vi behövde hålla koll på vart vi hade varandra, vi behövde hålla koll på... hålla koll på landmärken. Vi behövde ha betydligt mer visuell koll på vart målen var. Och inget av det här visade sig vara ett problem. Och sen så... Jag tyckte inte det var för lätt. Jag tyckte inte det var för svårt. Men det är ju så mycket lättare när man inte susar fram med liksom 900 knäck också. Det är det. Om någon som kör det här uppdraget igen så kommer jag nog dock ta en MB-339 bara för att se hur uppdraget är med dem. Den har ju väldigt många raketer i alla fall. Okay. Nej men jag tror också att vi också hade lite mer staying power för upprepade anfall än vad vi skulle haft i till exempel i Viggen. För i Viggen så hade det varit så att okej, vi anfaller, fäller bomber och sticker liksom. Ja. Det är ju en helt annan uppdragsprofil. Det var ju mer typ det som vi gjorde här senast. Flög en halvtimme på låg höjd. Släppte allt vi hade i en enda anfall innan luftvärnet vaknade och sen en halvtimme hem igen. Så har vi trean då. Ja, han är långt bak där någonstans.
Nej, men jag tänkte... Alltså, du är väl trean? Ja. Parkerat. Nej, jag är precis tittat i backspegeln. Aha. Roadhog. Vad fan? Ja, nu är jag. Ja, men jag kör in här vid jakarna här.